Stockholm vill vara värdstad för att vi tycker att det är ett otroligt evenemang. Och det tror vi i sin tur kan bidra till att utveckla dels Stockholms besöksnäring, men också att få fler unga, barn och unga att testa på idrott. Just det här sociala hållbara arbetet där föreningarna kan göra olika aktiviteter runt om och inspirera barn och unga som kanske idag inte är så aktiva, är någonting som blir hållbart över tid. Det är en grundbult i varför staden satsar på stora evenemang och nu närmast handbolls-VM 23. Handebol är ett pedagogiskt rörelsekoncept som Svenska handbollsförbundet använder sig av för att komma ut i skolor, möta barn på lite nya enklare handbollssätt, men framförallt också jobba med ledarskap. Hur når vi alla barn med pedagogik och motivation? Handboll är fantastiskt, det är väldigt engagerande och det får verkligen eleverna att röra på sig. Och det är fler elever som vill prova på handboll när de har testat handboll i föreningslivet också här på skolan. Vi i handbollen har precis som alla andra idrott ett ansvar för att skapa rörelse och fritidsaktiviteter för unga, speciellt i utsatta områden. Handeboll är ett utmärkt aktivitet för att skapa rörelse med hjälp av en mjuk och greppvänlig boll, med övningar och utmaningar utifrån din egen nivå. Alla barn och unga kan delta utifrån sina förutsättningar. Det är också ett bra sätt att skapa nya vägar in i handbollen. Vi genomför projektet tillsammans med Stockholms stad som en del i hela VM-projektet inför VM i januari 2023.